خلاص بيندر لك نفس الفرق ده. Var väldigt bra. Vi måste sista. Då står den. Där var det. Ja, vänta. Är det där då? Kan man köpa de dassen här då? Fitta. Värsta är han på andra sidan. Ja, jag vet det. Ligger de emot varandra då? TNT uppe. Hur var den? Så knuste det rätt på den där. Är det ute? Det gula huset där. En där inne, ja. I det huset. Ja. Kanske om du drepte i trappa hade ett annat vapen till den. Du har ikke beste close combat-våpen, eller sånn? Nei, jeg har ikke det. Over. Nydelig. Det er siste han der i det andre huset. Han der som var i det huset, vet du? Relocating. Ja. Det siste han. Han downa den andre der. Og han gikk dårlig. Det er flere i det andre. Ja, da, og du sånn. Så han pushet over til huset her, da. Pass på, opp bak den, eller bak den trappa. Jeg synes jeg hørte han rett over hit. Nydelig spill! Nå er det fint å lande inn. Her rødda går, det. Det er to lag, ja. Ja, det var det. Det har vi.